Tjena! I dagens video så har jag tänkt att ta upp var mitt och klädintresse började och vilka mina första exklusiva skor var och hur allting tog fart därefter. Nu kör vi! Jag kommer ihåg när jag var 7-8 år, när jag kom till skolan och jag såg en kille som hade ett par schyssta skor på sig. Så jag frågade honom vad det var för några. Och det var ju då ett par Adidas Superstar. Och det var ju verkligen de häftigaste skorna som jag hade sett. Direkt när jag kom hem från skolan så började jag ju tjata på mina föräldrar att jag ville ha dem. Och efter en tid så kunde jag äntligen köpa dem. Och jag minns den här känslan när man fick hem dem och man öppnade lådan och kände den här nya doften på skor. Det var en helt magisk känsla verkligen. Kläder och sånt här på den tiden så var det ju mest att man hade mjukisbyxor. Då hade jag ju ett Adidas-ställ då. Som jag matchade till de här vita Adidasen då. Jag cyklade ju mycket MTB och BMX och skatade vid den här tiden. Så när vi var i grannbyarna och cyklade och byggde hopp och sånt här så hade jag ju alltid på mig mina skor. Jag fick ju lära mig att rengöra dem för ett par vita skor är ju inte så lätt att hålla rent. Och det var ju liksom en rolig del av det tyckte jag. För att det blev en sån kontrast när de hade blivit så skitiga under dagen. Och sen att de blev krispigt vita igen när man hade putsat till dem då igen. Och när jag blev lite äldre så började vi röra oss mot en grannby som låg lite längre bort. Och där fanns det en crossbana. Och där älskade jag verkligen att vara och kolla när alla körde cross. Och jag hade ju en kompis som körde cross så att jag fick följa med honom och titta när han tränade då. Så jag var ju verkligen frälst efter detta. Så fick jag köpa en cross och så började jag ju köra då flera dagar i veckan. Jag körde ju i många år och blev rätt så duktig. Jag började tävla och sånt här. Och när jag var då på tävlingen och så på kvällarna innan och efter tävlingen så brukade vi vara iväg och cykla då, alla som körde då. Och då såg jag liksom en kille då som hade ett par schyssta skor på sig som jag inte hade sett innan. Och det var ju då ett par skateskor i märket Etnis då. Och jag tyckte de var riktigt häftiga för att de var liksom så stora och han hade baggy-kläder på sig liksom och jag tyckte det var riktigt häftig stil. Så jag ville ju också börja med den stilen. Så till slut då så kunde jag köpa de här skorna. Och min kusin då som var skatare brukade ju ge mig lite kläder och sånt där. Och tidigare då så hade jag väl tyckt att de här kläderna var lite stora och så till mina Adidas. Men till de här Etnis-skorna då så passade de klockrent verkligen. Så att det var någonstans där jag började med skatekläder då. Och jag tyckte det var så skönt för att det var så rimligt och man kunde röra sig när man cyklade och allting mycket lättare än vad jag hade kunnat gjort innan. Och att man såg mycket coolare ut då med. När vi var iväg och cyklade och det på tävlingarna och det, så tyckte jag egentligen att det var det roligaste. Så att ungefär vid 14-årsåldern så slutade jag köra motocross och började cykla då istället bara. Och det gjorde jag ungefär till jag blev 16 år. För att då hittade jag ett annat intresse som föll mig mer i smaken och det var ju då styrketräning. Och jag tränade i många år och lärde känna då bland annat en som hade varit med i landslaget i bodybuilding. Och då fick jag då ambitionen att jag också ville börja tävla. Och vi tränade då i många år ihop. Men det blev liksom aldrig att jag gjorde någon debut eller någon satsning. Och sen så flyttade jag till en annan stad. Och efter några år i den här staden så fick jag tillbaka ambitionen att jag ville börja tävla. Och då anlitade jag en proffscoach som hade varit med i den största bodybuilding-tävlingen i världen, Mr. Olympia. Och vi samarbetade i många år ihop med varandra. Och jag växte på mig rejält. Och året 2021 när jag var som störst så vägde jag ungefär 125-130 kilo med lågt kroppsfett. Och då fick jag ett väldigt tungt besked. Och det var ju att jag hade fått en elakartad cancertumör i halsen. Så att jag fick ju lägga ner min träning för att jag fick akutopereras då i Linköping för att ta bort den här tumören då. Och som tur var så hade den ju inte spridit sig.
Men det blev ju en stor livsförändring för mig. Och det ändrade min syn på livet väldigt mycket. Och att man verkligen varje dag försöker göra det som man tycker är roligast. Och man är tacksam för allt som man får och har. Efter operationen så blev jag ju långtidssjukskriven. Jag kunde ju knappt röra halsen och kroppen var ju helt slut. Och jag jobbade ju då som mekaniker. Men det gick ju inte att komma tillbaka på en väldigt lång tid. Och sen hade jag ju väldigt lågt immunförsvar så jag var sjuk väldigt mycket. Så jag blev ju stillasittande hemma framför tvn vid YouTube och kollade på filmer och så. Bland annat då så tittade jag på filmen Space Jam med Michael Jordan och Looney Tunes. Och där väcktes mitt intresse ännu en gång att jag ville ha ett par Jordan-skor. Förr var det ju väldigt svårt att få tag på Jordan-skor här i Sverige. Medan nu var det ju mycket enklare. Så att jag tänkte att jag måste köpa mitt första par. Och det ska jag visa er idag. Det är ju då mina Air Jordan 11 Playoffs. Varför jag valde just den här siluetten var ju för att jag tyckte den var så cool att den var blank. Och att den hade de här olika materialen. Och att det var då en basketsko som jag inte hade haft innan. Så jag började ju kolla runt vad det fanns för färger i den här siluetten. Och då såg jag att det fanns röd, vit och svart. Och det matchade ju perfekt med de färgerna som jag hade haft på min motocross som var då Honda. Och då kändes det liksom självklart att jag skulle ha just den. Och därefter så fortsatte mitt samlande för sneakers mer frekvent. Att jag köpte ett par nya skor i alla fall en gång i månaden. Och även då kläder till att matcha skorna med. Så det intresset bara fortsatte ju liksom stiga ännu mer än vad det hade gjort tidigare. Och det var ju väldigt roligt att få in lite Jordan-skor då eftersom att jag inte hade haft det direkt innan. Mina mål här då på min kanal är att göra reviews då på skor jag får hem och matchande outfits. Lite vloggar. Är det någonting som ni tycker saknas här på YouTube så kommentera gärna det nedan om jag kan bidra med någonting. Mina framtida mål med den här kanalen är att jag ska kunna jobba med detta på heltid. Jag tycker det är så jäkla kul att hålla på med skor och kläder. Tack för att ni har tittat på dagens video och glöm inte att gilla och prenumerera på kanalen så ni håller uppdaterade. Ha det gott!